allihopa! Hallå! Idag ska vi prata om verb. Sitter, ligger, står, hänger. Häng med! Ett bord. Ett bord. Bordet. Det här bordet. En kopp. En kopp te. En kopp te. En vattenflaska. En vattenflaska. En kaktus. En kaktus. En liten kaktus. En röd sax. En röd sax. En bok. En intressant bok. Mycket intressant bok. Bananer. Gula bananer. En kopp te. Det står en kopp te på bordet. Det står en kopp te på bordet. En vattenflaska. Det står en vattenflaska på bordet. Det står en vattenflaska på bordet. Det står en liten kaktus på bordet. Det står en liten kaktus på bordet. Ligger. Det ligger en röd sax på bordet. Det ligger en röd sax på bordet. Det ligger en intressant bok på bordet. Det ligger en intressant bok på bordet. Gula bananer. Det ligger gula bananer på bordet. Det ligger gula bananer på bordet. En soffa. Det sitter en pojke i soffan. Det sitter en pojke i soffan. Hej! En stol. En stol. Det sitter en flicka på stolen. Det sitter en flicka på stolen och dricker vatten. Hej hej! En lampa. En lampa. En lampa. 3 lampor. Det hänger 3 lampor i taket. Det hänger 3 lampor i taket. En kudde. En kudde. En kudde.
3 kuddar. Det ligger 3 kuddar på soffan. Det ligger 3 kuddar på soffan. En tavla. En tavla. Det sitter 2 tavlor på väggen. Det sitter 2 tavlor på väggen. En spegel. En spegel. Det sitter en spegel på väggen. Det sitter en spegel på väggen. Man kan också säga hänger. Det hänger en spegel på väggen. En klocka. Det sitter en klocka på väggen. Det sitter en klocka på väggen. Titta! Nu är det kväll. Det är kväll. Det är mörkt ute. Det är mörkt. Tyckte du om video? Eller tyckte du inte om video? Tycker om? Tycker inte om? Glöm inte prenumerera på min kanal så missar du inte mina nästa video. Hejdå! Tack för idag! Ha det så bra!